Vet du vad det här är, Henrik Mittelman? Detta är avsnitt 100 och kungen fyller 80. Ja, inte när man lyssnar på det, för vi spelar in det den 30 april. Men det här är också en amuse-bouche, kan man säga. Du vet de här små matbitarna som man får på cocktailparty innan man sätter sig ner och äter förrätt. Så detta är liksom en liten aptiträttare? Ja, för det här är ett jubileumsavsnitt i 2 långa delar. Och vi ska snart sätta oss till bords, men nu kör vi. Björn Nordlander, ibland känns som murgata på sociala medier, skriver så här. Idag är det valborg, kungen fyller år, flaggdag, halvdag på börsen och en rejäl långhelg inleds. Det här är alltså igår för er som lyssnar, men vi spelar in det den 30. Men framförallt är det nyår, fortsätter Björn Nordlander. Medtechbolagen Sectra, Elekta och den något mindre branschkollegan Scandidos avslutade räkenskapsåret 2005-2026 idag. Gott nytt år alltså till brutna räkenskapsårare. Henrik Mittelman, det är det värsta du vet, eller hur? Alltså det där med brutna räkenskap, vi måste komma bort från det. Vad är det för idioti? Jag tycker det är extra töntigt när man liksom håller på att prata om att men i kvartal 1 och så är det liksom kvartal 1 för dem, kvartal 3 i verkligheten och sånt. Alltså jag blir så förvirrad. Du vet, inget nytt här. Jag ville bara få dig uppspelt och engagera. Det är ändå vårt 100:e avsnitt som vi spelar in. Det är det, och jag tänker att vi har varit med om väldigt mycket, men det kommer vi prata om lite senare. Men idag är det superrapporter från superbolag i superfina branscher som möter risiga rapporter bland välskötta bolag i risiga branscher. Ingen förstod vad du sa, men en blandning av sött och av salt kan man väl säga. Jag tänker så här att vi har superbolag som befinner sig i eller som verkar i superbranscher. Vi har ABB. Ja. Jag tror du ska säga Meta eller Microsoft. Ja, men det är också Samsung. såklart. Ja. Men jag tänker även liksom om vi tar svenska bolag då. Alltså ABB och vi har Volvo och på banksidan har vi haft några fina rapporter också. Epiroc var också en riktig rökare. Exakt. Orderingångsmässigt. Och sen har vi fina bolag men som verkar i risiga branscher. Inte minst exponerade mot konsumenten. I veckan har vi fått Inwido. Verkar vara ett väldigt välskött bolag. Vi är goda vänner med vdn Fredrik Möller. Ja, men det var väl... Ja, precis. Det går ned, sämre allting, sämre lönsamhet, sämre försäljning. Fagerhult, samma lika. Konsumenten och det där det som marknaden har dissat under lång tid och vi ställt oss frågande till, eller jag åtminstone. Det verkar som att marknaden har helt rätt. Men alltså Fagerhult, kan vi inte prata mer om Latour som ägare? Latour har ju plötsligt gått på en rad smockor i den här rapportsäsongen. Jag tycker det är anmärkningsvärt. Till och med Sweco som alltid brukar leverera kom in lite mjukare. Jag tror Nederman var det väl som var först ut och varnade för att konflikten gjorde avtryck i försenade beslut. Troax kom in svagt. Du nämnde Fagerhult som vinstvarnade. Tomra var ju världens storrasare på börsen. Så Latour-portföljen har det extra svettigt just nu, medan Bure har vänt. Bure ska börsnotera Silex, det hetaste av det heta. Men du måste berätta om det. Jag kan så lite om det bolaget, men jag förstår att de ska ut på börsen nästa vecka. Ja, man ska teckna och sälja, det är allt du behöver veta. För det är inga riskkapitalister som noterar dem, utan det är fina ägare i Creades och Bure. Fina Sven Hagströmer. Men det är intressant, det här har ju varit en historisk vecka, för det började så himla bra med rapporterna. Okej, Nederman var lite mjukt, men den här veckan så har det ju verkligen kommit in många sura förlorare och liksom riktiga sänken. Det är kanske inte så problemfritt som vi hade trott där ute. Nej. Och konsumenten Enity reagerade på, apropå vinst, apropå kreditförluster i bank som vi pratade ju om
om Intrums finanschef och hans aversion mot nischbanker, och Peter Benson blev upprörd på X, och sen skrev han en krönika om att kreditförlusterna i själva verket är för små i stora banker, vilket var intressant. Nu har Enity i alla fall lyckats leverera kreditförluster. Det är inget berömvärt, men de små bankerna märker av konjunkturen på ett annat sätt, och det var en surdeg i den rapporten i alla fall. Alltså Bluestep som lånar ut pengar till sådana som inte får vanliga bolån, ursäkta. Exakt, men och de lånar väl ut till så kallade seniorer också? Det gör de också. Seniorlån. Kontroversiellt, eftersom du använder din redan amorterade bostad som säkerhet för att låna pengar och få guldkant på tillvaron som pensionär, vilket är sympatiskt. Seniorer får ju inte lån i Sverige. Om du inte har lön så får du inga lån, och det är jobbigt för många. Så jag är kluven till seniorlån. Problemet är att varför då? Det är väl jättetrevligt? Ja, men du amorterar ju inte, du liksom bygger ju upp en växande ränteskuld som blir en snöboll. Ja, men så länge dina tillgångar är högre än dina skulder så är väl livet okej. Om du inte liksom planerar att lämna över 1 griljard till dina barn. Ja, men många hoppas väl att lämna över 1 miljon till sina barn i alla fall. Ja. Och om det äts upp av ett sånt här lån, så kanske det ska man väl åtminstone vara medveten om när man tecknar såna här lån. Men visst, jag tycker att det låter ju... Svenska pensionärer är väl unnade att leva ett gott liv. Det är väl viktigare än att de lämnar över 7 miljoner till ungarna när de trillar av pinn. Det tycker jag är helt rätt. Ja. Men jag tänkte på det, vi har ju varit inne på konsumenten, och vi har sett en del industribolag som levererar jättefina rapporter. Och sen har vi de här konsumentrelaterade som går lite sämre. En som faktiskt har lyckats är ju Svedbergs. Ja. Genom motgångar och konjunkturdalar lyckas Svedbergs. Jag håller med. Jag sprang på honom igår på Kastrup, vdn Per-Anders Andersson. Ja. Som du förtjänstfullt intervjuade förra veckan. Mm. Jag berömde honom så mycket under den intervjun att jag kände mig lite kladdig efteråt. Men han verkar lågmäld, och han verkar fokusera på att göra bra affärer. Hur var han på Kastrup? Ja, men precis samma där. Han tydliggjorde att de växer organiskt, de har högre marginal och så vidare. Uppenbart att han och hans IR-chef, de var på väg någonstans. Jag kände att nu ska de, jag vet inte, om de ska förvärva någonting eller någonting. Och jag frågade, var är ni på väg? Nej, det ville de inte säga. Jag tänkte jag skulle följa efter dem på Kastrup, men jag vågade inte. Ja, Svedbergs detektiven på Kastrup. Det var roligt. Ja, men han var väldigt trevlig också. Och sen så var han glad för att jag berättade att du hade varit i Halmstad och uppfyllt dina drömmars mål. Ja, men jag tycker det känns tomt efteråt. Man uppfyller sina drömmar och så känner man sig lite tom. Men han bjöd in oss till Halmstad för att komma och prata med honom. Ja, jätteroligt. Men jag vill ha mera Halmstad i mitt liv. Sa jag att min dotter frågade och blev besviken när hon lärde sig att husen i Halmstad inte var byggda av halm. Nej, det visste jag inte. Det visste inte jag heller, men nu vet jag det. Det verkar vara vanliga hus där. Jag var på ett fastighetsseminarium som Newsec höll i och pratade med en del bedömare i liksom kaffepausen som brukar vara ganska optimistiska, men som nu var mer dämpade än vad jag är van att höra. Det verkar som att transaktionsmarknaden, vi har ju snackat om att transaktionsmarknaden är stark inom fastigheter och allt går bra utom börskurserna. Den här Iran-krisen verkar liksom lett till väldigt mycket avvaktande och väldigt mycket vänta och se inom svensk fastighetsindustri. Det var anekdotiska intryck, men jag fick ändå känslan av att oron för att det här ska skapa en ränteuppgång inte har liksom gått fastighetsmarknaden förbi, utan nu avvaktar man lite grann. Så det är spännande att den här krisen kryper sig in långsamt i fler och fler sektorer. Apropå bolag som går lite sämre, vi nämnde ju Inwido där inledningsvis. Jag noterar att vdn Fredrik Möller talar om den svaga marknaden i Danmark och hänvisar till Grönlandskrisen.
Ja, alltid finns det någon kris. Ja. Jag visste inte att den påverkade. Alltså jag vet ju att jag ser ju siffrorna, liksom dansk konsumentförtroende är svag, precis som i många andra länder. Men jag visste inte att det var liksom att Grönland i sig orsakade det. Men det är klart, vad kan Grönland vara av Danmarks geografiska yta? 90%. Är på väg att tas. Procent av befolkningen. Ja, befolkningsandelen är väl inte så stor. Men säkert 100% av alla isbjörnar. Ja, det tror jag också. 100% av isbjörnarna, 100% av isbergen. Ja, det är klart. Då kan man ju förstå att man tvekar inför att köpa fönster. Vem fan vill köpa ett fönster ifall någon ska ta ens isbjörnar? Du sa sist, tror jag, att tiltrotatorer var ute och någon annan sektor var inne. Kommer du ihåg det? Ja, men det var mer... Nej, har jag sagt det? Att de är ute? Nej, du älskar ju Encon. Jag vill bara säga att de kom med en stark rapport. Vi pratade om olika typer av sektorer på börsen som går bra, tror jag. Jag noterar att Encon gick väldigt bra. Däremot har jag själv lite skam och lite ångest. Vi har pratat mycket om de här småbolagsflödena som aldrig vänder. En del tror att det vänder nu. Om det vänder så har jag tänkt som jag. Ja, med en stor dumstrut. Ja, men jag tror att det åtminstone kanske har bottnat. Vi får se. Men Adnode som jag pekat ut, och tror man på det här så är Adnode dubbelmosad, har jag sagt. Den är mosad som småbolagsaktie, mosad som mjukvarubolag och AI. Men den fortsatte ju mosas på sin rapport som jag först läste och tyckte det där var väl inte så farligt. Och så handlades den ner jättekraftigt och sen handlades den ner 10% till nästa dag. Det var inte bara jag tror Kepler sa att rapporten inte var så dålig. Jag tror Pareto sa köp på dippen. Jag har ju sagt innan ens den första av de här dubbla dipparna att det kanske var läge att titta på aktien. Man pratar om att kunderna väljer ettårskontrakt och inte 3-årskontrakt eftersom kunderna blir lite osäkra. AI har vi pratat mycket om. En brevskrivare spekulerade i att rapporten skapar likviditet så att aktörer som vill göra sig av med den passade på och sålde av ännu mer. Jag vet inte. AP3 pekar som vanligt ut som en potentiell bov i dramat. Har inga befogenheter för det. man kan alltid skylla på Grönland man kan eller alltid AP3. skylla på AP3 eller Grönland. Tråkigt i alla fall. Någon hörde av sig också och sa att kondomspaningen som jag återgav förra veckan var onyanserad. Kondomer görs av naturgummi, inte olja i hög utsträckning. Faktum är att jag inte vet. Vi får väl hoppas på att priserna förblir låga och att folk har roligt tillsammans på de sätt de finner lämpliga. Gladast vinner. Du vet att Finland återigen toppar listan över gladaste befolkningen, lyckligaste folket. Ja, det förvånar mig väldigt. Ja, jag tror det var 7:e eller 8:e året i rad nu. De toppar listan över lägst ställda förväntningar. Ja, exakt. Det är en ribba man lyckas kliva över. Och på plats nummer 2 kommer Island. Ja, men det förstår jag. Island är ju underbart. Vacker natur, vulkaner, nattklubbar och liksom friluftsliv. Trendkänsliga, nära till båda kontinenterna. Vem vill inte vara islänning? Vackert språk. Har du läst Njals saga någon gång? Nej. Handlar om tappra vikingar som klyver varandra med svärd. Rekommenderas. Okay. Det var riktiga karar på den tiden. Men Finland är ju intressant ur ett konjunkturellt perspektiv. Jag är inte över det Sats vd torsdag morgon. Jättestark rapport, men aktien har redan gått 300%, så den handlades ner lite på det här. Men han, till och med Sondre Gravir som är extremt bullish på allting, säger att finsk ekonomi är sämre och därför gymmar man inte lika mycket. Finnar är så starka ändå, de kanske inte behöver gå på Sats. Nej, exakt. Och det här har ju varit ett tema i många rapporter under lång tid, att liksom finsk ekonomi och konjunktur legat efter den svenska. Och så verkar det fortsätta vara, och det kan jag bara beklaga. Jag letar febrilt här efter den här listan över länder med gladaste folket. Och Finland 1, Island 2, Danmark 3 trots Grönland. Jaha, oj. Tänk om de inte blir av med Grönland, vad glada de kommer vara. Då kommer man att komma upp på första platsen, men nu kniper de bara bronsplatsen. Och sen kommer en riktig skräll på 4:e platsen. Kan du gissa?
En riktig skräll på fjärde Det tycker jag i alla fall. platsen. Storbritannien? Nej, jag kan inte vara. Nej, det var en De- jättebra gissning. Det hade varit en skräll. Ja. Det håller jag med om. Nej, Costa Rica. Ja, men det var ingen skräll alls. Det Så verkar var det inte. underbart. Pura vida Costa Rica lyder sloganen, och dit söker sig ju turister och pensionärer från all världens hörn. De har vacker natur. Det är Mellanamerikas Schweiz. Du kan surfa. Du blir lagom solbränd. Och jag vet inte, men skatten är säkert låg också. Jag kommer mest ihåg att de slog oss i fotboll för 30-35 år sedan i VM. Det minns till och med jag. Ja, det var sådär, jag kommer ihåg att jag var ute och tågluffade i Europa, säkert här i Italien någonstans. Och varenda gång man träffar någon svensk på något risigt tåg så bara Costa Rica. Men Costa Rica är ju verkligen ett land du vill åka till. Där skulle Henrik Mitterman kunna trivas. Jag bodde i Honduras i min ungdom som var mycket mindre utvecklat. Och sen blev ju El Salvador de stora gängmordens paradis. Men nu är El Salvador städat och de har infört bitcoin. Framförallt så massdömer de ju brottslingar på ett sätt som oroar humanitära organisationer men som också gör gatorna säkra. Jag vet inte vad jag ska tycka, men spännande och trevligt med lägre kriminalitet. Costa Rica kändes alltid som stället man ville vara på i Mellanamerika. Jag träffade, jag ska inte säga vilken av dem det var, men jag var på en fest där flera mellanamerikanska ambassadörer närvarade. Och en av dem berättade att han kunde inte få ett kreditkort i Sverige och alla ambassadörerna uttryckte samma frustration. Och sen träffade jag en israelisk ingenjör på ett födelsedagskalas igår som också sa att svenska banker var extremt osamarbetsvilliga för utlänningar, även då för ambassadörer, och det här var en forskare på KTH, invandrare vad ska man säga, som borde vara lätt integrerade. Och israelen sa att i Tel Aviv hade ju liksom bankerna slagit som en ny välbeställd kund, men i Sverige är det pappersarbete, formulär och en mäktig ovilja som möter dem. Vad intressant, och detta i det AI-hypade Stockholm. Ja. Sverige för övrigt på 5:e plats på den här listan. Och jag tycker det är intressant att notera hur den här AI-hypen som präglar Stockholm. Vår kompis och kollega Ellen Hagström skriver en bra artikel om detta i Finansmagasinet. Ligger ute om man klickar på efn.se, klickar på Finansmagasinet, så kan man läsa om en artikel som heter just AI-hypen i Stockholm, värderingarna skenar, om alla dessa fantastiska bolag som finns i vårt vackra land. Senaste Finansmagasinet alltså, fast nu kommer det ett nytt när du hör det här. Ja. Väldigt intressant, 3 observationer där. En är ju att svenska Lovable har problem eftersom Claude verkar vilja mosa dem. Så en smolk i AI-glädjebägaren, en annan smolk som Ellen berättade om var ju Sana Labs som blev uppköpta av tråkiga Workday blev de uppköpta. Ja, just det var det. Men trots det är det anmärkningsvärt att Sverige blivit ett sånt AI-land. Motgångar hör väl till den typen av jordmån. Vi pratade AI i Börslunch i måndags. Beatrice Buschati, AI-entreprenör själv, nämnde ett par intressanta faktorer. Dels begreppet, var det Silicon Valhalla som vi kallas? Ja. Sverige har blivit så hett. Både Andreessen Horowitz och Y Combinator ska komma till Sverige. Andreessen Horowitz har scouter som jagar heta svenska AI-startups. Och Sverige är liksom verkligen en bubblande nation. Men det vi saknar, i alla fall enligt Beatrice, och det här är ett intressant problem som jag har tänkt mycket på. Vi har innovationskraften, men vi har inte investeringskraften. Pengarna finns i Silicon Valley, alltså riskkapitalisterna, inkubatorerna, där Y Combinator, Andreessen Horowitz, Sequoia är några stora namn. Vi har Northzone, vi har Creandum, men vi har liksom inte samma infrastruktur av finansiering, och det gör att AI-innovation som föds i Sverige tyvärr ganska snart lockas att flytta till Silicon Valley. Det är ett intressant problem som vi borde prata mer om. Ja, sluta med det. Behåll det inom landet. Ja, men hur? Då måste vi ösa pengar på dem på något sätt. Jag tänker på det. Du har helt rätt. Jag håller med dig till 100%. Men hoppas att vi har några lyssnare och tittare som kan lösa detta problem och som har någon miljard över.
Beatrice sa en annan rolig grej jag tänkte nämna för dig. Och det var att hon använder ju mycket AI själv. Berättade att AI nu svarar på hennes mejl. Hon gör mer och mer saker automatiserat. Och hon jobbar mer och mer. Alltså jobbar mer än någonsin. Sen jobbar ju hon på ett uppstartsbolag själv. PIR heter det. Jobbar med författare, aspirerande författare som skriver romance-böcker. Alltså kärleks- och erotikpräglade spänningsnoveller med ett lyckligt slut. Jag tyckte det var intressant att hon jobbar mer och inte mindre, fast hon var så smart och använder alla de här verktygen som du brukar hylla. Jag undrar vad det gör med det kanske gör att jobbdöden som vi oroar oss för inte är så allvarlig som vi kanske har trott. Och Torsten Slök, som jag alltid pratar om, skickade också ut ett långt memorandum om något som heter Jevons paradox. Det verkar ju som att det blir liksom lättare och billigare att göra vissa arbetsuppgifter och då gör man mer av andra arbetsuppgifter istället, vilket ökar produktiviteten men inte nödvändigtvis minskar behovet av arbete på totalen. Ja. Hoppingivande och väldigt spännande. Mycket hoppingivande, vi tror på det. Men är det inte kan AI skriva de här romanerna? Nej, de kan hjälpa. Jag tror att dynamiken är att du själv vill skriva en roman. Det är fler som vill, lite förenklat. Det här sa EFNs gamla chefredaktör Leo Lagercrantz till mig. Han har ju också en agentverksamhet. Att det är fler som vill skriva böcker än läsa böcker. Lite tillspetsat och ironiskt. Men det verkar finnas ett stort intresse av att få AI-hjälp att skriva tantsnusk, eller vad vi ska kalla det. Det finns det många olika subgenrer i det här. Men då kan man liksom skissa, få hjälp av AI skriva, så kan man ha ett forum där man liksom utbyter idéer med varandra, läser upp saker för varandra, vad vet jag. Detta är alltså Börssurr avsnitt 100 som handlar om tantsnusk. Inte bara, vi ska fira. Vi ska ha ett stort kalas snart, du och jag. Ja, det ska vi. Man börjar bli lite hungrig. Man börjar bli lite hungrig. Jag vill lämna får man lämna tråkiga makrosaker också innan vi kastar oss loss på festen. Dels så är ju oljepriset uppe på över $120 om du mäter i fel kontrakt. I alla fall över $110 i rätt rullande kontrakt. Och Donald Trump ska kanske kriga mera och verkar ju inte ha den här snabba exiten som man hade hoppats på ur konflikten. Dels har ju Förenade Arabemiraten lämnat OPEC och det tycker jag är värt att nämna i alla fall. För att Förenade Arabemiraten har en massa olja. De kan inte sälja den oljan för att det är stopp i sundet. Men när det väl kommer igång så kommer de att kunna pumpa fritt och inte vara begränsade av OPEC. Och det är bra om man som Donald Trump vill ha ner oljepriset. Vet du att en grupp italienska kockar har slagit ett okonventionellt världsrekord? Nej, de har det lagat en 440,6 meter lång tiramisu. Vad gott! Men vad lång? Den måste vara jättegod om den är så lång. Ja, jag läste det på Omni. De har, det tog 100 kockar mer än 2 dagar att göra denna populära efterrätt. Tidigare rekordet var på 273 meter i Milano. Och nu är den i längd lika hög eller så. Ja, nu ligger den på längden då. men samma antal meter som Empire State Building. Så man la Empire State Building eller välte upp tiramisun så skulle de vara jämnhöga. Och om de skulle hålla 400 meter tiramisu. Jag vet inte. Nej, den är alldeles för porös. Jag har en ny bokstav förresten. Jag har pratat om bokstäver. Du kommer ihåg K-formen där fattiga och rika får olika bra. Jag pratar om W och enkel-V på återhämtning. Glöm allt jag sa. Det är I som gäller. Det är en I-formad ekonomi. Den går rakt upp tack vare AI. Och det är det vi har sett på Nasdaq som liksom rusat 20%. 2 månader sedan krigsutbrottet. Härliga tider på börsen. Och 9 dagar i rad med minustal. Ja, vi kanske skulle ha sagt det där förra veckan. Men nu kommer I1. Ja, men det är inte så mycket minustal, men det är många dagar med minus. Och idag när vi spelar in det här är ju oljan dyr, helgen är lång och börsen är ner. Möjligen kan man flika in att amerikanskt konsumentförtroende kommer in starkt och att Jerome Powell gjorde en hjältemodig sista troligtvis presskonferens som Fed-chef där han
var på något sätt drog en lans för den lågmälde men ståndaktiga tjänstemannen som inte låter presidenten påverka honom. Vilken hjälte han är. Ja, men det får man väl säga. Han gick ut med ett bang. Ska vi läsa ett läsarbrev eller vill du gå direkt på förrätten? Ja, men du läser brevet och så kan ni njuta av min vackra utsikt här. Om jag lutar mig så här så kan du se det toskanska landskapet. Ja, du är i Toscana. Varje dag är det något nytt. Vi sågs i Toscana för en gång och gjorde ett avsnitt av podden i Florens. Lyxaktierna har ju för övrigt varit en förlorarsektor i den här Mellanöstern-drivna konflikten. Jag kan tänka mig att man har mycket marknad där. Bra podd. Intrumsnubben har helt rätt men fel. Bankerna är inte AI-vinnare men inte heller AI-modellbolagen. Jag jämför dem med telekomoperatörer. En massa dyr hårdvara men ingen unik edge. Om Anthropic råkar vara bäst vid ett visst tillfälle så behöver bara övriga sänka priset lite. Att få en inlåsningseffekt genom en viss AI känner mig, det tror jag inte heller på. EU skulle kunna fixa det problemet med reglering. Det här tycker jag vi återkommande pratar om. Teleoperatörsjämförelsen, att AI blir en commodity som man kan köpa där det är billigast helt enkelt. Och därmed också en rejäl sänkare av inflation och räntor. Och räntor ned strukturellt, då ska vi få högre värderingar på allt. Vi kan väl nämna att när vi spelar in det här har Alphabet, Amazon, Google och Microsoft rapporterat och alla rapporterar bra och de som kör AI verkar ju tjäna bra med pengar på AI numera också. Det är inte bara capex ut och inga pengar in, vilket sådana som jag har varnat för länge. Det här är ju lönsamt. Folk verkar vilja betala mycket för sina, tokens. Ja. Och jag tror det finns potentiellt i närtid verkar det finnas potential att höja priserna för folk är betalningsvilliga för tokens och på längre sikt kanske tvärtom då. Men för våra lyssnare och tittare som har viktigare saker för sig på daglig basis, vad är en sån här AI-token? Alltså det är väl som en klippkort på Gröna Lund eller en biljett för att åka i karusellen. Varje förfrågan eller datamängdsförbrukning hos din AI-sparringpartner kostar en token och du betalar beroende på vilket abonnemang du har för olika många. Bra förklarat. Det var bra förklarat. Men jag vet inte om jag ska göra reklam, men på Quarter får jag hur många tokens som helst. Den kan bara läsa kvartalsrapporter och transkriberingar, men den hjälper mig något otroligt att sammanfatta rapporter och ställa kloka frågor. Så jag är väldigt nöjd där. Jag har börjat värma upp mer och mer till AI och kommer nog att vad roligt! Välkommen in i gänget. Henrik Mittelman, jag också. Ja. Vad säger du, Henrik? Ska vi hugga in på förrätten? Det gör vi. Och du ska magiskt teleportera dig från Toscana till Gamla stan, eller hur? Det kommer gå bra. Ja, vi kör. Helt otroligt. Ja. Ja, det gör jag. Tack. Ja, Sparris. Tack för det. Ja, tack. Underbart. Tack. Wow. Ja, vi rullar och vi har fått mat. Alltså, nu firar vi. Grattis. Grattis på 100-årsdagen. Eller inte 100 dagar. Inte 100 år. Nej. Inte ens 2 år. Nej. För vi gör mer än ett avsnitt i veckan. Exakt. Henrik Men vi har Mittelman. gjort 100 avsnitt. Och det där är Gabriel Mellqvist. Och det är nog min kamera, tror jag. Det är din kamera. Ja. Det är min kamera här med mat. Nu är det mat. Sparris, tror jag. Vad tror du? Jag tog råraka. Gott. Vi sitter ju i ett fint rum vi ska prata om snart. Men ska vi börja med att minnas tillbaka hur det lät i början? Men ska vi göra det? Ja. Första avsnittet, då hade vi ju Erik Selin som gäst. Och det lät så här. Gabriel, hur känns det? Det känns dåligt. Jag lever efter den första pannkakans princip. Det här är vårt första avsnitt. Jag tror att det kommer gå åt pipan. Jag förstår. Tack för den inledningen. Du är ju en permabjörn och liksom alla andra intellektuella typer så lyfter du på alla stenar och ser mest elände. Medan jag är mer optimistiskt lagd och väljer att se stenen och beundra mossan. Så är det. Så är det. Vilken inledning. Ja, vilken inledning. Någon sorts programförklaring liksom. Ja, men det har inte blivit så tycker jag. Jag tycker vi ofta på grund av Donald Trump har liksom glidit in i ombytta roller. Ja, kanske det.
Ja, men du har nog fått mig att vända lite på stenar kanske. Jag har fått dig att se världen svart och dystert. Ja, exakt. Och jag har inte blivit ett dugg gladare själv. Men du, vi har haft många gäster under de här månaderna, de här 20 månaderna och dessa 100 avsnitt. Erik Selin är den enda som har varit med 2 gånger till och med. Men första avsnittet var på sätt och vis roligaste, för det var lite mer allmängiltigt. Och jag tyckte det var väldigt roligt med avsnitt 1 när Erik Selin förklarar tydligt hur man kan bli brutalt rik. Och det låter så här. Tjäna pengar fort är väldigt, väldigt svårt. Tjäna pengar sakta är inte så svårt. Men Det är till och med hyfsat lätt. På vilket sätt? Ja, det är bara att du ser till att spara varje månad X% av det du tjänar. Eller om du har ett bolag att du inte, ja, oavsett, du ser till att spara kapital. Och så investerar du dem löpande. Så kommer du vara sjukt rik när du är gammal. Det kan inte bli på något annat sätt. För att med ränta på ränta så blir det så vansinnigt mycket pengar. Men det är ju tråkigt för det tar lång tid. Det är inte något fantastiskt. Du behöver inte vara så smart. Så det är inte läckert på det sättet. Men om man har lite leverage på det, du skuldsätter det lite grann. Ja, det kan man också ha, men om du bara tar index, du köper Investor i Industrivärden och sen så kommer skugga index kanske lite plus. Och så gör du det hela tiden från det att du är ung, så när du är gammal kommer du vara brutalt rik. Men det är inte så läckert eller sexigt eller så, men det kommer funka. Och du behöver inte bry dig om Riksbanken eller makro eller val, eller du kan strunta i allt annat. Du kan läsa Trädgårdsnytt och göra något helt annat. Du kommer vara jätterik. Jättebra. Det där är så spännande. Jag tycker det är så spännande. Alltså, du kommer att bli brutalt rik. Alla våra tittare och lyssnare kan bli brutalt rika med disciplin. Långsiktighet och strategi. Långsiktigt, strategiskt, disciplinerat. Men du behöver inte titta eller lyssna på den här podden. Budskapet var ju att du kan ha ett månadssparande i Investor och sen gör ingenting. Ja. Läsa Trädgårdsnytt. Varför sitter vi här då? Jag vet inte, vi har kul. Vi är underhållningsbranschen. Jo, i en otrolig lokal dessutom. Fantastisk. Stenbäcksrummet, heter det så? Österlånggatan 17 i Gamla stan, som en gång var Pontus Fritjofs legendariska restaurang Pontus in the Greenhouse, och förstås Jan Stenbecks stam Locus. 7 skottsäkra glas nere i baren där han brukade sitta och dricka, och här sitter vi i en chambre separerad där han också brukade sitta. Här brukade han hänga, och det kallas numera för Stenbäcksrummet. Jag sa ju det precis. Sa du det? Okej, förlåt. Men jag hörde av krögaren Mattias att det finns liksom kopparlinor på något sätt i taket som gör att det går inte att avlyssna. Jag vet inte om det stämmer. Sen finns det en serveringslucka att man kan ha styrelsemöte här i middagen och få maten diskret utan att bli störd. Vi har pratat ganska mycket Kinnevik och ganska mycket Stenbeck genom åren, eller genom, vad säger man, åren? Nästan 2 år här. Det har inte gått så bra. Jag trodde på Kinnevik och du trodde inte på Kinnevik. Aktien alltså. Och där får väl Henrik Winterman koras till någon slags segrare än så länge, även om omarbete och omtag pågår i sfären. Ja, de har haft det svårt. Strategibytet från att ha haft en kassako som kan finansiera en del av de där äventyrliga investeringarna till att bara gå all in på det. Tele2 går ju otroligt bra. Kassakon som man sålde för billigt är så välskött och underbar nu. Däremot gamla Korsnäs, om man ska säga någonting. När vi spelar in det här så har ju Billerud rapporterat och rasat ganska kraftigt. Hela skogssektorn går dåligt. MTG har gått lite sådär. Jag tycker att många och Nent, alltså via Play, har ju varit en fullständig katastrof på börsen. Så många Kinnevik-bolag har senare inte blivit så där värst lyckade. Nej, Millicom och Tele2, 2 stora undantag. Ja, stora vinnare. Zalando kanske också förstås. Men man kan inte låta bli bara spekulera lite om vad som har avhandlats i det här rummet. Och insupits. Ja. Avhandlats och insupits. En och annan gammeldansk kanske har runnit ner i strupen hos en och annan på Kinnevik. Kommer du ihåg varför och hur vår podd fick sitt namn? Ja, vi la ut en förfrågan bland våra kollegor på EFN. Som jag minns det så ville du att du hade 3 önskemål när vi började podda. Ena var att vi skulle
intervjua en tung börs-vd i varje avsnitt. Och då tänkte jag, herregud, det där får Henrik Mitterman styra upp för det är för mycket jobb. Det andra var att hög standard, alltså en Skåneprogg-dänga från, vad är det, 60-talet? Ja. Skulle vara liksom introduktionsvinjett. Och den tredje stora inspirationskällan var ju Nattsudd, ett gammalt program med 2 kulturarbetare som rökte och drack och småpratade och lyssnade på jazz. Som finns faktiskt på SVT Play. Så om man har lite småtråkigt en kväll så är det bara att gå in på SVT Play och kolla på Nattsuddarna. Och som jag minns det så bestämde vi oss för att podden skulle heta Börssudd som en passning till Nattsudd. Sen missförstod den dåvarande producenten detta och döpte den till Börssurr istället. Och så blev det. Jaha, vilken bra story. Ja, men så jobbar jag. Bra stories. Vi ska inte kolla en bra story. Men den förra producenten, han var också mycket mån om att vi skulle bli en utomhuspodd. Det var jag också. Ni tyckte båda väldigt mycket om det, att stå och frysa. Det såg ut så här. Men faktum är att vi sände utomhusvideopodd när vi var i New York. Och det blev en stor succé. Och i Florens månaden innan. Ja. Och nu är vi här i ett småkyligt Stockholm. Vad tycker du om det? Jag tycker det var en usel idé. Det var väldigt fint tyckte jag. Stå med vattnet bakom båtarna. Att du är så köldavert, Henrik. Men det är väl lite trist att stå där ute och frysa. Det är jättekaraktärsdanande. Våra tittare, lyssnarna kanske inte tänker så mycket på det, men jag tänker att tittarna blir ledsna av att vi står och huttrar. Nej, de blir glada. Tror du det? Jag vet inte hur många som tittar egentligen. Vi spelar in allting på video. Jag tror att de flesta lyssnar. Nej, det vet jag inte. Alltså jag kollade lite på statistiken nu. Vi hade liksom på Selin-avsnittet hade vi någon sån här 140 000 tittare på YouTube. Otroligt. Ja? Och de måste ju titta. Man kan ju lyssna också i och för sig. Det är kul att så många har tittat. Och kul att podden liksom överlevt. Ja. Jag tänkte att vi skulle köra i 10 veckor, sen skulle vi tröttna. Och framförallt du som är som liksom vill leva så solnära. Ja, men vi har ju fått till det ganska bra att vi spelar in på distans. Men många tycker att det är bättre när vi träffas. Ja, men det tror jag också. Lite spänstigare. Jag borde komma till Frankrike oftare. Ja. Vi kan bara tydliggöra att vi spelar in podden på torsdagar, den kommer ut på fredagar. Men ibland träffar vi någon kul. I början hade vi gäster i de ordinarie avsnitten. Numera har vi det nästan alltid separat. Ja. Och vårt senaste gästspel var ju faktiskt ett av de bästa. Masi Jasti. Ja. Riktigt bra. CFO Intrum, tidigare SEB. Känns som en relativt okänd person, men ett av de avsnitten flest har kommit fram och sagt att det där var intressant. Jag håller helt med om det. Här kommer ett litet ursnitt. Undersökningar visar ju det, att banker är inte omtyckta och det finns en skepsis mot banker. Och det är väl någonting kring det här med att tjäna pengar på pengar, känslan att de säljer ingen konkret produkt som man kan titta på och sådär och tycker det är vettigt att betala för. Och, så tror jag många känner sig underlägsna i förhållande till banken. Man förstår inte riktigt vad ens bankman pratar om och då blir man liksom så här, jag blir nog lurad här oavsett hur det går. Så det finns nog. Jag tycker inte det finns någon fog för det. Jag har träffat massa människor på bank och människor utanför bank och det finns bra och dåliga människor på alla ställen. Ja, men vi har haft väldigt många spännande gäster tycker jag. Ja, men Sven-Olof Johansson har ju klipp i steget, får vi väl ändå säga. Ja, det får man säga. Inte helt purung längre. Fyllde 80 tror jag. Ser stark ut fortfarande. Jag sprang faktiskt på honom nyligen. Det var kul. Då berättade han samma historia som han berättade för oss om sin tid hos Kronofogden. Jaså? Det var han berättade för en publik. Ah, okej. Jag tänkte om han skulle berätta det för dig igen. Ja, det vore ja, men det är en bra historia. Vi ska titta på den igen. Ja, det ska vi. Så här lät det. Sven-Olof Johansson alltså berättar om hur det är att vara Sveriges fattigaste man. Så om man då tittar i världen vad skuldvolymen var och vad tillgångssidan var värd enligt de bedömningar som gjordes. Då hade jag ju ett personligt negativt värde på 2 miljarder. Ja. Var du Sveriges fattigaste person? Ja, men det finns väl inget man varit fattigare än så. Nej. Det sägs att du liksom suttit hos Kronofogden i den här tiden, stämmer det? Ja, men jag hade ju ett möte där, jag tror det var varje torsdag. Där vi gick igenom, liksom, jag hade en avbetalningsplan på allting och sen var jag tvungen att skjuta på den med jämna mellanrum. Och det där blev ju lite grann av en händelse där nere. Från början så var det bara jag och någon annan dyster kronofogde som satt där nere. Men sen, eftersom jag var där varje vecka så
kom det in mer och mer folk och ville höra på hur lösningen skulle se ut för nästkommande vecka. Och de var där och köpte såna här vetelängder och grejer, så det blev en rätt trevlig stämning. Och så var det nya planer som hela tiden var tvungna att justeras, men till slut så gick det. Men hur så kan man säga, jag var ju väldigt hjälpt av liksom den räntenedgång som kom, alltså från en toppnivå kanske på 11-12% för en fastighetskredit ner till vad vi såg som sagt nu när räntenivån var nere som lägst så var den ju minus. Så det har varit en fantastiskt gynnsam period att vara i fastighetsbranschen. Väldigt härlig och dropplig historia att det varje dag kommer flera kronofogdemedarbetare med fika för att se Sven-Olofs senaste bortförklaringar. Ja. Jätteroligt. Minus 2 miljarder, Sveriges fattigaste man. Donald Trump har ju varit i lite liknande situationer faktiskt. Som finansiär i USA av liksom havererade kasinoprojekt. Det finns någon historia att han ska ha sagt till sin dotter att den där uteliggaren är 1 miljard rikare än vad jag är. Jag vet inte om det är sant, men det är klart, så blir det väl för fastighetsspekulanter i svängiga tider då och då. Vi träffade inte Donald Trump när vi hängde i New York, men vi pratade en del om Donald Trump och du guidade in mig i hur de presidentkandidaterna på den tiden, vad de tyckte bäst om för snacks. Men det var ju ett kulinariskt avsnitt precis som det här. Just det. Kul. Filmat utomhus också, som du gillar allra bäst. Ja, men i Central Park kan jag acceptera det. Värme. Ja. Dagens eller helgens mest omtalade och lustiga artikel i Wall Street Journal. Som vi båda läste samtidigt. Vilka tilltugg presidentkandidaterna föredrar. Ja. Så vi ska börja, eftersom Kamala Harris har ryckt framåt i opinionsundersökningar. Så börjar vi med hennes favoritsnack. Jag såg det, att det här är vad hon älskar. Ja, cheese Doritos. Just det, hon äter det hela tiden. Nacho cheese, hon äter det hela tiden sägs det. De är ganska goda. Salta får man säga. Väldigt ostiga i smaken. Ja. Ja, men det är väl 3 stjärnor och 5, eller? Jag är ingen chipsälskare. Inte jag heller. Men... Ska vi byta till vicepresidentkandidaterna? Tim Walz heter demokraten. Han äter 2 saker enligt den här artikeln. Den ena är beef jerky. En lite ovanligt tilltugg kanske för svenskar. Jag antar att det är torkat kött helt enkelt som man mumsar i sig. Det var svårt att hitta alla snacks. Jag var i 4 olika butiker med sig. Jag gick omkring och letade. Men for the record så var vi ändå lite seriösa sen och tittade lite på börskurserna för de här bolagen som producerar alla dessa grejer. Absolut, det var ett roligt program. Jag tycker den typen av anekdota och interiörer är ganska... Är det inte det vi gör bäst? Du pratar om folk du har träffat ute. Jag tänker att det är det som folk gillar mest. De lite lustiga historierna. Börsens kulisser mer än när jag pratar om mina tråkiga analyser och spaningar om hur börsen ska gå. Det blir alltid fel. Jag tänkte på det apropå en sådan anekdot. Idag pratade jag med en man som stod Stenbeck någorlunda nära och berättade att ibland har de sådana träffar på Eriks bakficka på Narvavägen. Erik Lallerstedt som ju dessvärre har gått ur tiden. Ja, han har gått ur tiden, men Kasten heter restaurangen idag. Fortfarande ett riktigt kvarterskrog på Östermalm. Verkligen. Och Erik Lallerstedts pappa var arkitekt och ritade en vacker kyrka på Vanadisvägen i centrala Stockholm. Bara en sån sak. Och hans dotter säljer sås med stor framgång idag. Ja, så Lallerstedts matimperium lever vidare. Det lever vidare. Den här mannen som jag pratade med, han berättade om hur det var ibland när man träffade Jan Stenbeck på Eriks 10 på morgonen. Och då skulle det beställas in pyttipanna och snaps och öl och så. Pyttipanna med bearnaisesås är ju en Henrik Mitterman-favorit, eller hur? eller hur? Ja, det är en favorit. Men det var inte Stenbecks. Jag tror inte det. Nej. Utan det var mer pyttipanna och öl och nubbe. Det låter som en riktig byggjobbarlunch klockan 10. Lite tidigt kanske. Ja, jag kan bara hålla med. Ja. Ska vi bege oss utomhus igen? Det tycker jag. Då tänker du på när vi hänger på, vad heter det torget? Raoul Wallenbergs Raoul Wallenbergs torg heter det. Eller Nybrokajen kan man väl säga också. Bredvid Nybrogrillen. Ja, Berzelii park bredvid Vedholms fisk, Stockholms flottaste lunchrestaurang.
bra mix överhuvudtaget med liksom Vedholms där och Nybro-grillen på andra sidan. Sån är börser med Mitterman och Mellqvist. Högt och lågt. Och där skulle vi spela in Börssurr och det såg ut och lät så här när vi blev lite avbrutna av spännande människor som gick förbi. Det är en franchise liksom. Så det är en franchise, ja precis. Det är en franchisetagare. Ironiskt var att Altor en gång i tiden bjöd in alla journalister, ekonomijournalisterna till presskonferens. Gabriel Urwitz. Var det Gabriel Urwitz? Ja, stor. Trevligt. Svensk näringsliv. Ja, och väldigt trevlig person. Väldigt trevlig person också. Och han har cykelhjälm på sig också. Föredömligt. Ja. Nu kom jag av mig. Ja, men vi blev lite starstruck där med Gabriel Urwitz. Det var faktiskt ett väldigt bra avsnitt. Vi satt utöver, det kom ju fram folk också som säger att de tittar eller lyssnar på podden och snackar. Vi hade ju tänkt göra... De ska ha fler utomhuspoddar, men sen plötsligt så kommer man ju till den här, det blir ju mer ekonomiskt naturligtvis att spela in det i en studio. Ja, robotarna tar grejerna. Ja. Produktionens jobb. Ja. Det är något vi har pratat väldigt mycket om. Din obotliga AI-optimism och din likgiltighet inför det faktum att vi snart kommer att vara ersatta av robotarna och att lägenhetspriserna i innerstan kommer att kollapsa. Det märks att vi är två helt olika personer. Alltså din grundpermabjörn som finns där inom dig och som du bejakar, den liksom handlar bara om att det är liksom problem med AI. Men tänk vilka möjligheter, vi slipper göra skitgrejer. Och så blir vi rikare på kuppen. Och snart slipper vi göra någonting alls. Ja, men då kan vi bara sitta här i Stenbäcksrummet. Men vem ska betala det? Ja, men det får vi via utdelningar. För vi äger aktier i bolag som bara kommer att lyfta ännu mer. Den socialdemokratiska drömmen. Ja, det låter lite... Det är den nya socialdemokratiska drömmen. Ja, jag tycker det låter väldigt dystopiskt. Men det brukar ju gå bra. Ja, det är väl en lärdom vi har haft. Så är det faktiskt. Du, en gäst som var väldigt poppis. Men det är väl den mest framgångsrika... Nalle Wahlroos. Alltså inte att han är framgångsrik, men det samtalet var väl en av våra största hits. Tycker jag, i mängd människor som kommer fram och kommenterar i alla fall. Och vi träffade ju Nalle Wahlroos, finansmannen, entreprenören, bolagsledaren. Säger man bolagsledaren? Ja, kan du säga. Bolagsbyggaren Bolagsbyggare kanske. Akademikern. Lebensman. Han tycker om att läsa, skriva. Ja, och det lät som att han var lite av en konstkännare också. Han skrev i sin egen bok hur han hade ertappat, jag minns inte om det var Sampos konstansvariga med att ta fel på tavlor. Och, vilket menar du? Ja, det stämmer. Och han verkar gilla viner. Så verkligen en renässansman. Inte på sin herrgård i Finland, utan i en våning i Nice-trakten. Vad snackade vi om mer? Snackade vi om någon business också? Ja, men jag tror lite business. Det jag kommer ihåg mest är väl hans resonemang kring Nordea som han har varit med och byggt upp och verkligen varit en bidragande. Får man väl inte säga, men byggt om. Men Nordea fanns ju, Nordbanken fanns ju innan. Banken var, alltså det var ju Nordbanken och så Unibank. Jag råkade jobba på Unibank på den tiden. Så gick ju ihop där, eller för Nordbanken förvärvade Unibank, så bildade man ju Nordea. Men man får väl ändå säga att Nalle Wahlroos satte sin prägel på den här fusionerade Nordea. Han satte sin prägel på banken, helt klart. Ja. Och det gick väl någorlunda bra i alla fall. Ja, det tror jag. Och det lät så här när han talade om sin och andras roller. Jag måste säga att Nordea har skött sig jävligt bra. Så att Frank Wang Jensen har varit en utmärkt vd. Sen kanske, som jag säger också i boken, så var det lite orättvist mot hans föregångare Kasper von Koskull, för det var han som gjorde liksom grovjobbet, om vi säger på det sättet. I och med att han satt igång gjorde de stora investeringarna både i IT-infrastrukturen, flyttade banken till Finland och diverse andra saker som liksom bledes och förde den här liksom genomförde uppstädningsarbete när det gäller alla anti-money laundering och hela den här liksom anpassningen till det nya regelverket. Kasper satt igång allt det där. Sen har Frank gjort ett fantastiskt jobb av att ta det vidare därifrån. Ja, intressant. Hyllning till Nordea får man säga. Inte överraskande såklart, men...
Men det är ju såklart part i målet. Jag tror inte att Nordea blev den bästa investeringen för honom och för Sampo. Det där måste vi kolla. Men idag, apropå AI, pratar vi om Nordea som en bank som har tagit mycket investeringar och som ligger rätt i tiden just nu. Så kanske säger det något om hur lång tid det tar att få rätt också när man gör förändringar i bolag. Ja. Här verkar det som att Nordea har verkligen tagit sitt... De ville göra det här till ett högteknologiskt... Oj, nu händer Nu kommer det. maten. Oj, Vad titta kul. där. Hej! Oj, oj, oj. Nu kommer det mat. Ja, verkligen. Då har vi lite Gabbas Pilpil. Ja, den tar jag, tack. Tack. Så. Vad gott det här ser ut. Vi har alltså lite räkor till mig och vi har dorad till Jag Gabbe. tappar bort mina bestick nu. Ja, det gäller nog mig också. Tack. Kommer det mera? Ja. Vad tog du? Tog du barnmat, Henrik? Nej, jag tog nämligen 2 förrätter. Jag tänkte man kunde dubbla räkorna istället för att ta en huvudrätt. Jo, men vad var vi? Vi var på Nordea. Att Nordea uppenbarligen har haft en strategi att bli liksom IT-banken nummer 1 i Sverige, Norden. Kan man säga det? Ja, det kan man säga. Men det kan ju vara så att man bara ville sparka en massa folk, så passar man på att säga AI. För då blir det så positivt istället för att vara en verksamhet. Alltså som en generell observation så noterar jag mycket AI-uppsägningar. Men jag undrar hur många av dem som är riktiga AI-påverkade uppsägningar och hur många som är gamla hederliga neddragningar. Ja. Man vill bara bli av med lite folk. Och då funkar AI som ett bra... Svepskär. Man kan inte argumentera mot. Vad vet jag? Du... vi hade några klipp om Montesquieu. Nu har jag massa mat i munnen. Ja, det här är ett återkommande tema. För de av er som inte lyssnat och tittat på de här 100 avsnitten, så 10% av dem... Tror du det finns någon som har lyssnat på alla? Ja, kanske. Eller? Nej? Ja, kanske. Jag vet inte. Hoppas det. Ja, då får jag ge sig till känna. Då mejlar man till borsur@efn.se. Vad får man då? Kommer det trycka upp någonting? Ja, men då trycker vi upp någonting. Ja. Ja, det gör vi. Om man lovar på heder och samvete att man har sett och tittat och lyssnat på alla. Alla 100 avsnitt. Ja. Då får man en kopp eller en T-tröja eller något liknande. Beroende på hur många som hör av sig. Ja, det gör vi. Det bestämmer vi. Intressant. Det är jättebra. Förlåt, nu måste jag äta mina räkor. Ät dina räkor. Jag ska berätta att Montesquieu, fransk filosof, som bland annat pratade om maktuppdelning. Var det gott? Är det vitlök och smör? Det är aldrig fel. Han var ett återkommande tema, jag minns inte varför. Han pratade ju dels om klimatläran, att man blir slö av ett gynnsamt klimat. Alltså, och så pratade han om maktuppdelning, att dömande makt och verkställande makt ska vara åtskilt. Jag försökte tjata om det länge, men du gillade aldrig det. Det här är Mittelman. Jag heter Mellqvist. 2 M som pratar om de 3 M:en. Marknaden, makroekonomin, Montesquieu. Idag ska det inte bli någonting om Montesquieu. Vi är lite Tror du det? Men det var så väldigt mycket Montesquieu ett tag. Kan det bli för mycket Montesquieu? Men kanske på marginalen, eller? Ja, vi har ett till klipp från USA. När Henrik skulle på dagen efter, tror jag, valutgången. Okej. Då var du lite ledsen. Och var lite orolig. Så här såg det ut. Du ville börja? Jag börjar. Ja, nu börjar jag. Annars kommer Jag ville bara kolla på andra killen. Han verkar stökig bara. Han verkar stökig. Det kan bli bråk. Börja nu. Okej. Jag tar honom om man kommer. Det är knäppt honom. Välkommen till Börsor. Välkomna till Börsor. Din räddare i nöden. Jo, men det var ju inte att jag var ledsen. Det var ju för att vi kom ju någon farlig typ. Vi var ute i New Jersey. Ja, det var vi. Otrolig utsikt. Ja, det var det. Det var fint. Och det har man ju lärt sig om Henrik Mittelman, att du blir glad ganska snabbt, även när du har blivit ledsen. Men du, alltså din look här, the Big Lebowski, the dude. Ja, men det är en stilförebild. Cool. Ja, jag var coolare med skägg. Mustaschen är inte lika cool. Ja, men det är en annan image. Ja, östtysk rörmokare får jag höra ofta. Jaha. Jag tror VVS är en framtidsbransch. Det är ganska svårt för robotarna att ta över. Vadå, ta över mustascherna? Nej. Vissa typer av hantverk som är kluriga. Ah, ja. Jag tror att den arbetsmarknaden kommer vara
en av de sista överlevarna. Det tror jag också. Jag tror att det är väldigt många som säger det. Och anledningen till det är att det fanns en Nobelpristagare som blev intervjuad som sa just det. Sen har alla vi andra hangarounds kopierat det. Men du är i gott sällskap. Vad har du lärt dig av 100 avsnitt utav Börssurr med dig själv och Mellqvist? Alltså det kommer inte på någonting. Men jag tycker, det var lite lustigt innan vi gick in här i detta rum för att avnjuta denna måltid och spela in ännu ett Börssurr. Så tittade vi på börsgrafen sedan vi startade. Och det är rätt fascinerande att vi har varit med om så otroligt mycket. Och vi har trott att världen har ändrats. Och det har det ju för vissa enskilda individer. Men generellt, det har gått rejält ned, sen har gått rejält upp. Intressant lärdom är väl att när man tittar på den här börsgrafen de senaste 1,5 åren, eller vad det nu är, som vi har spelat in Börssurr. Så, vad blir det? 20 månader? Maj, juni. Räkna. Det blir 20 månader. Det blir bra tv om du räknar högt på fingrarna. Men det blir 20 månader. Det är att vi har varit med om så otroligt mycket. Och så tittar man på index och så är ingenting hänt. Nej, exakt. Så är börsen upp 10%. Men vilken resa. Och i mars, slutet av mars var det väl, april förra året. Ja. Då var det mörkt. Och då hade du fel. Ja. Du trodde man att jorden skulle gå under. Igen. Ja. Precis som den gjorde 2020. Ja. Och så kom det tillbaka väldigt V-artat och väldigt snabbt. Igen. Och folk på X tyckte att vi var för dystopiska. Någon på redaktionen frågade mig vad han skulle göra med sin portfölj. Och jag sa, sälj, det här kommer gå åt pipa. Köp konserver. Ja, köp konserver. Fisk på burk. Och det ska man ju aldrig göra, tydligen. Det är väl en lärdom. Till och med nu är vi ju uppe i ett ganska liksom balanserat V igen. Trots att vi... Och det är fascinerande med tanke på, vi fick hela det där nedstället med Trumpen och Iran, det där eländiga sundet. Och så föll börsen ordentligt. Och så studsade det upp. Och nu ska den upp ännu mer. Ja. Sånt i livet. Vad är dina lärdomar? Att man tänker annorlunda om man läser andra saker, men... Vi har pratat mycket om ledarskap tycker jag med de intervjuer vi har gjort. Så det tycker jag har varit ganska lärorikt. Jag hade fått mig att tänka mycket på kultur i bolag och att inte bara vdn spelar en roll. Jag har pratat med intervjuat, tror jag, en finanschef hittills. Men det var ju ett jätteintressant samtal. Jag tror man ska titta under vd-rollen när man försöker förstå bolag. Jag måste ju säga att min pessimistiska hållning har stort underhållsvärde men ganska lite värd som vägledning för investeringssammanhang. Det hade jag på känn innan, men det har ju verkligen bekräftats under de här 100 avsnitten. Men samtidigt, vi har ju skojat lite om ditt månadssparande i Exact Bear, som är på skoj såklart. Men vi har ju också enats om att på lång sikt ska man ju ta risk. Men inte just idag. Inte just idag. Eller så ska man det. Men jag menar, det är ju så att Erik Selin har rätt. Alltså, man blir rik långsamt. Och det här med månadssparande, spara 10% i månaden, gör det konsekvent. Är det 10% före eller efter skatt? Det är en smaksak. Men en invändning mot Erik Selins resonemang, och jag tror ju att många som söker sig till poddar som handlar om börsmarknad vill ha lite så här klippkänsla. Ja, snabba cash. Och jag tycker vi har blivit lite bättre. I början pratade vi nästan bara makro och Montesquieu. Ja, och nu pratar vi ju ganska mycket enskilda aktier, vilket jag tror, det vill inte mamma och pappa höra, men jag tror många av lyssnarna vill det. Och jag tyckte en lärdom kom från Nalle Wahlroos när han pratade om asymmetrisk avkastning och att det kan vara rationellt att satsa lite pengar på någonting som kan drastiskt förändra ditt liv. Att sätta små pengar på utfall där väntevärde, eller på strategier där väntevärde är negativt, men där variansen är enorm, det vill säga där om det går bra så får du en enorm massa pengar, är inte irrationellt. För att din nyttofunktion är nämligen S-formad, det är ett långt tekniskt argument. Men i poängen, det är inte irrationellt att delta i ett lotteri med ett väntevärde under 1.
Därför att om du med låg sannolikhet vinner huvudvinsten så förändrar det ditt liv en gång för alla och totalt. Så att avstå från en liten del av din inkomst, någon procent, för att delta i det här lotteriet. Och det är det här vad de flesta människor gör när de köper lotto eller Men då är det rationellt att spela på lotto alltså? För den enskilde det kan vara det. Ja. Det är inte rationellt att spela på finsk lotto för där är den där payoffen så eländigt dålig. Ja, men det var väldigt intressant. Är inte det själva kärnan i vår poddverksamhet? Att belysa saker från olika håll så att människor, vi har Selin-perspektivet och vi har Nalles perspektiv. Och så får folk faktiskt bestämma själva hur de vill göra med sina liv. I Börssurf får man bestämma själv. Ja. Man får höra 2 personer spekulera vilt från lite olika perspektiv. Hur många tror du vi kommer göra? Ja, men vi gör 1000 till tycker jag. 1000 till? Så vi stannar på 1100. 1111. Det är ju fascinerande tycker jag att det har gått så bra. Att det har blivit så uppskattat och att så många människor kommer fram och säger att de tittar och lyssnar. Det är jätteroligt och det är yngre människor. Också. Inte bara folk med röda byxor på Karlaplan. Dessutom skriver ju väldigt många intressanta mejl och håller inte med eller tillrättavisar oss eller påpekar att momsatsen skiljer sig på tomatplantor och basilika. Vi har en väldigt kunnig lyssnare och tittarkrets. Och nu kommer efterrätten. Nu kommer efterrätten. Vad kul. Wow. Då har vi din tiramisu. Ja. Perfekt. Sockerumdansglass. Tack, tack. Underbart. Vet du varför det heter tiramisu? Nej. Tirare betyder hissa eller dra. Mi, alltså dra mig upp. Så, kasta upp mig. Gör mig glad. Upp mig. Jag är så ledsen så jag tar en tiramisu. Du tar en tiramisu och lyfter. Ja. Du hissas. Precis som börsor gör. Och precis som våra tittare och lyssnare gör med oss. Eller hur, Henrik? Och vad var det nu? Vi skulle göra 1100 avsnitt. Eller vi vet inte, men det blir 101. Ja, det blir i alla fall ett till nästa vecka. Men nu, vad gör vi nu, Henrik? Nu tar vi helg. Var det gott? Italiens semlor. Jättegott. Kallar du det för Italiens semlor? Det gör alla. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.